Lådkulstjuren, varför heter du inte det för? Ny flask om ni inte har gjort det. Någon flaska. Anton. Mycket hate här då. Ja, jag tog bort massa skit som var i vägen. Facebook, MSN. Keep on back a bit more. Alltså ditt var helt sämst, eller va? Om det där var början. Ja, men jag försökte ett så här, ett S du vet, i början. Throw. Det blev för långt. Tackar. Alltså jag kan inte se det. Märker det själv. Det är in i mitten, ingen annan. Wow, big pull i väg, Anton. Jag kommer lite grann in och håller dem uppe. Jag vet inte om det är lite bränt eller bara att stå för den som har fattat. Kanske blir det. Eller bra? Us. Ah. Us birthday. Jag står här på andra sidan. Jag går lite närmare. Oh, titta. Sedan går inte ihop. Vad händer? Kötta honom. Jo, jag fan lugn. Så jag har jättelite willpower. Hör inte hila mig. He wants to break free. Nu ska han. Slå hårt. Vi hinner. Kom igen. Oh yes. Wow, millifitta. Få ner bag. Bråt gott på alla grejen. Jag flingad hör du. Nej, det är du. Ja. Håll lite koll på dig själv bara. Aina line. Nej, ice bucket. Okej. Jag flyr. Anton dödar din jävla Amber. Inte mitt jobb. Alltså jag kan typ inte heala någon. Vart är det alla? Jag som står där och offs alltså. Poliv. Det är person är perk. Får bara ner mig istället. Bro, kan du ta bort den? Kan inte. Kan inte det. Jag hittar inte spellen. Men du har inte lagt den på iceberg. Jag tror att du gick ner på den. Men det är säkert på limbo uppe. Vi kan hoppa ut. Gud. Måste också bli död i den här snart. Där dog han. Ambers också. Jag ställer nära dem här nu. Kill the baby. Ta en krona bo. Bra bil. Jag tar ut så jävla mycket. Jag kan inte dra.
spread out so we don't stay. Oh, awesome. Nu når alla där, perfekt. Men är du... Åh, mamma. Vipsa bara, ja. Jag fick den, jag fick den. Åh, fuck det där, jag kommer göra. Alltså, gör... Shit. Pop coola. Jag restar. Healer. Inte än. Jag kan heala mycket. Det är 20 sekunder. Jag restar sen Aina så fortsätter jag. Kom ihåg att plocka upp. Cartago. Growth on me. Måste döda såna här små nu. Ni som är kvar. Vilka små? Ja, oh, get it. Get him up, friend. Finns det inga små? Dipsa! Wow. Dipsa! Var den enda utgången som fick rape? Dipsa för fan! Han har 4% av... Kom igen, dip! Yes! Ja! Ah, vad classic! Just det! Kom igen! Vi har ju bara såna här kills, det är helt sjukt. Jävla bra. Åh nej. 22 sekunder kvar. Boken. Oj. Oh, helt charmant. We were so unlucky. Oh nice. Oh, tack. I don't need leg. It's like all healer. Nej, just det. Rotikos finns. Wow. The boots and it's bra. Does anyone get set? Jag hade ingen peng, så det var för dig. Nej. Jag hade det, fast jag vill inte rulla på den här ovärt. Eftersom jag inte vill ha lägg. Ingen får set, men ge dem till Rotikos. Han hade sämre lägg som mig. Vill du ha booten, eller? Jag vill ha, men du vill också ha den. Vi rollar bara. Okej. Okay. Hope the next boss is easy, let's go. Skulle jag ge den till... Nej, det finns lite av. Skulle jag ge den till Rotikos här? Jag har samlat dig. Jag har raidfinder och så. Var det bara jag som levde? Var levde Kalle eller vad fan hände? I was still there, me and you, Jonas. Alltså jag trodde det var lätt att wipe. Helt plötsligt hade bossen 4% HP. Den gick ju från 50% till 4%.